utan en kille. Här är det då. Som ligger här och småmys på golvet. Ja. Som man nyss var ute och gått. Ja, jätteduktig att vara. Hej. Ja, hej så roligt. Ja, hej så roligt. Det var den här tjejen då. Ja. Jag tror vi ska leka lite. Ja.
här. Klart. Det går ut.